Right, listen up, you motherfuckers. No one leaves until I say so. Det är lite quiz going on here. Vem trivs allra bäst att stå på scen av er? 1, 2, 3. Fan, alltså. Du har ingen aning. Jag vet inte, okay, Arvid, I guess. Jo, men, jo Arvid, du brukar vara hypad. Man vill ju inte peka på sig själv. Det är därför jag inte gjorde det. Arvid är... Yes! Cheers. Du brukar vara hypad. Arvid är bäst på scen. Ja, och du brukar vara på hypad publiken. Ja, tack. När har ni kunnat komma undan med något just för att ni är en av medlemmarna i Tjuvjakt? Jag var på nyårsafton så snodde jag en killes taxi för att jag var jättefull och han var ett Tjuvjakt-fan. Ja. Det är lite pin, men räknas det? Helt klart lågt, men exakt. Lågt. Ribban var redan satt lågt. Vem tar mest tid på sig på toaletten? Här finns det bara ett svar. Exakt, ett, två, tre. En gång när vi var någonstans och skulle äta, vi skulle fika, då skulle Arvid gå och kissa. Och sen efter typ 45 minuter så han inte kommit tillbaka, så går vi till toaletten och då hör man att han sitter där inne och lyssnar igenom ett helt Jay-Z-album. Exakt. När fan var det här? Det är inte ens... Det här var när vi skulle byta tåg typ i Norrköping eller sånt där ställe. Det är inte att du sitter och så här skiter i 45 minuter, utan du bara så här tar dig tiden och bara gör allt. Satt och sminkade med det. Ja, men exakt. Men det finns någonting vackert. Ja, du lever i nuet och bara kör. Liksom. Ja. Ångrar ni idag någon låt som ni har släppt? Ja. Typ Sweeney Todd har väl varit mycket. Ja, jag tror Sweeney Todd ligger i alla fall topp tre. Det finns, det finns en del på, jag tror att musik är ju kul, är den kanske typ plattan där det finns flest sådana ångerlåtar. Fuck you! Får jag ställa om frågan? Ja. Så här, om du kommer på middag för första gången hos din svärfar. Din nya svärfar som du aldrig har träffat. Och så säger han så här, ah, jag hörde att du håller på med musik. Kan du inte visa någon låt? Vilken är det minst chans att du hade visat då? Då är det ju Sweeney Todd. Så. Då tänker jag typ så här dagen efter. Hade känts pinig just den situationen att visa ut. Jag vet redan svaret på det här. Om någon skulle spela huvudrollen som dig i filmen om Tjuvjakt, vilken skådespelare skulle det vara? Young Leonardo DiCaprio. Oh! Don't flatter yourself. Michael Cera tänker jag. Michael Cera. Han är helt fet. Jag tänker så Jack Black. Typ. Leonardo DiCaprio och Jack Black. Det måste vara Young. Ah, okay. Okay. Eller Ryan Gosling. Okej, det här är den mest obvious av alla vi har haft hittills. Okay, okay. Vem är det som alla andra alltid får vänta på? Ett, två, tre. Jag tänkte här. Aha, va? Okay. Det är slavmaskin, skämtar du mig? Fast jag menar, alltså vet du vad, jag går tillbaka så här. Det har varit slavmaskin många gånger, men du har fan, Arvid har börjat lära sig att komma hit. Skämtar du? Jag kommer ju alltid tid ju. Du försov dig till ett tåg som gick klockan 4. Det var länge sedan, det är preskriberat. Vad ingenstans. Är er största highlight från året som har gått sedan maj förra året? Bråvalla typ. Ja, ah, yes. Furuvik. Furuvik. Jag tar tillbaka det. Vi spelade på Furuvikparken och fick mata lemurer. Och Foppa hade fått en VIP-treatment en veckan innan. Så man vet att det är så legit. Ja, ah, precis. Liksom. Ja, ja. Ja, det var vi är likgiltiga med Foppa liksom. Ja. Berätta om nya låten. Den gick snabbt att göra. För att den har inte något så djupt tema direkt. Utan det är bara så här. Den är nice. Det här är ju då en del av våran PR-plan. Nya PR-stan. Men är det... Bara riktigt svåra. Ja, ah, exakt. Mm. Nej, men vadå? Det är så här. Hela pojkvänplattan och tårarna i halsen var väldigt så här, konceptuellt. Och bara så här. Vi ville bryta det lite. Ja. Okej, okay. Vems idé var pojkvän-filmen? Och det kan man väl säga att det är Fredriks idé. Fredrik. Ja, exakt. Yeah. Yeah. Se stolt alla, ut. Alla kritiker liksom tar det med Woods. Ja, exakt. Eller? Alla hatade filmen också. Put it on me. Kommer det komma fler kortfilmer efter pojkvän? Garanterat. Det sa vi ju i fjär. Ja, vadå? Att vi ska ju köpa upp rättigheterna till Spöket Kasper och göra en så här... Här nytt försök på, exakt. Och sen sci-fi-rulle också. Ja. Men vadå, vi skulle göra en riddarfilm. Riddarfilm. Så det är de tre eller som är på exakt. Fantasy-rullar. Det enda vi har fixat inför riddarfilmen är alla armors och svärd och sånt där. Yeah. Så det är ju viktigast också. Sen butters måste vara med. Yeah. Mm. Okej. Okay. Vem är bäst på att laga mat och vem är sämst? Ska vi börja med bäst då?
1, 2, 3. Yes, jag tar det. Nej, Olle, det är alltså, ni är inte lag, ni är inte käkat min mat. Jag är fucking chef. Av en anledning. Tänk på Ramsay fast svensk, svensk liksom. Okej. Okay. Och sämsta. Sämsta, okej. 1, 2, 3. Jag ska fan ta er out for dinner och bara chocka er. Kid har ju faktiskt lovat att jag ska få komma på middag någon gång. Och då, ja. Du kan ju berätta om din, vad du ska servera. Ja, men vi har en idé om att vi ska göra ett koncept att man gör väldigt små versioner av rätter. Som vi ska göra mini-hamburgare. Och de ska vara så här mikroskopiska. Så här liksom. Mm. Och pizza. Vad de skulle heta, pyttiburgare. det är så bara det. Nej, men det är så här kul grej. Så har man så här med förstoringsglas och pincett. Åh, shit. Det här är typ en för seriös fråga. Inte seriös, men people will get hurt. Too real. Vem är snålast? Jag måste typ tänka lite. Jag vet vem jag ska peka på. Men det är bara... Okej. Måste vi ta den här? Jag tycker den här är jobbig. Jo, absolut. Det är bara, ja. Okay. Vem är snålast? Okej. 1, 2, 3. East FM. East FM. Boom. Det var den. Tack för oss. Tack så mycket. Thank you. G-Unit och Kanaragos. Fjällträven och snor.